I den här videon tänkte jag visa hur man kan skriva några tal i vårt decimala talsystem. I det binära talsystemet. Och det sättet som jag har valt att visa det här på, det har jag lärt mig från James Tanton. Så att om ni googlar på Exploding Dots så kommer ni att kunna se mer hur han gör det här. Det vi ska utgå ifrån är en maskin som kan göra det här åt oss. Maskinen består helt enkelt av ett gäng rutor. Och de här rutorna, de fortsätter hur långt som helst som vi vill här till vänster. Den funkar på det här sättet att i rutan längst till höger så matar man in tal. Och det gör man genom att mata in ett antal sådana här prickar. Och sen omvandlar den här maskinen det till binärform. Så vi sätter väl igång. Vi börjar med talet 1. Vi matar in en prick i maskinen och den händer absolut ingenting. I binärform så skrivs talet 1 också som 1. Men när vi matar in två prickar, då händer det någonting. Därför den här maskinen den arbetar egentligen bara efter en regel. Så fort det finns två prickar i en ruta så smälter de ihop till en enda prick i rutan till vänster. Så talet 2 skrivs som 1, 0. Talet 3 matar in ytterligare en prick, skrivs som 1, 1. Talet 4. Två prickar i en ruta, de smälter ihop till en prick i rutan till vänster. Två prickar i en ruta smälter ihop till en prick i rutan till vänster. Så talet 4 skrivs som 1, 0, 0. Talet 5. 1, 0, 1. Talet 6. De smälter ihop till en prick i rutan till vänster så vi får 1, 1, 0. Talet 7. 1, 1, 1. Talet 8. Stanna gärna videon och fundera på hur det blir. För matar vi in en prick till här så smälter de ihop till en prick till vänster. De i sin tur smälter ihop till en prick till vänster. Och de två prickarna smälter i sin tur ihop till en prick till vänster. Så talet 8 skrivs som 1, 0, 0, 0. Den som har varit uppmärksam har kanske sett att de här prickarna har liksom olika värden beroende på i vilken ruta de hamnar. I rutan längst till höger så har varje prick värdet 1. Men två sådana prickar, de smälter ihop och blir en prick här. Så den pricken är ju värd två sådana, alltså 2. Två sådana prickar, de smälter ihop och blir en prick här. Så den pricken måste ju vara värd dubbelt så mycket som en prick här, alltså 4. Eller om man vill, 2 prick till 2. Och två sådana prickar blir en prick här. Så återigen måste den pricken vara värd dubbelt så mycket, så 8. Eller om man vill, 2 prick till 3. Så ni ser att för varje plats vi går till vänster så ökar värdet med en faktor 2. Det blir dubbelt så mycket, så den här måste vara värd 32, som är samma sak som 2,5. Och så här fortsätter det i all oändlighet till vänster. Och ni ser att värdet kan man alltid skriva som en potens med basen 2. Så därför kallas ibland det binära talsystemet, man säger att det är ett talsystem i basen 2. Och den här insikten, den hjälper oss faktiskt att gå åt andra hållet. Har vi ett tal i binär form så kan vi enkelt göra om det till decimalform. Vi kan väl testa. Hur skriver man ett tal som skrivs 1, 1, 0, 1, 0 i det binära talsystemet? Vad motsvarar det i det decimala? Ja, i så fall har vi 1, 1, 0, 1, 0. Det talet är alltså 16 plus 8 plus 2 som är lika med 26. Så talet 11010 i det binära talsystemet är talet 26 i vårt talsystem. Det man kan lägga märke till, en sak till,
det är ju att vi bara behöver 2 stycken siffror. Vi behöver bara talet 0 och siffran 1. Och det beror ju på att så fort vi har 2 av någonting i en ruta så behöver vi ju ingen siffra för att skriva det, utan det blir ju bara en prick i nästa ruta istället. Så vi behöver bara 2 stycken siffror.